Ja, det var en riktig new bro. Han är väl ursäktad liksom. Han har inte games, men han har köpt sig en jävla tier 8 liksom. Fuck sånt där skit. Jävla tråkigt. Ja, jag åker hel. Om jag dör snabbt nu, då blir det en 10 minuter, kanske en kvart bio. Jag ska koka kaffe och hälla upp det och hela shiten, sen kommer jag tillbaks. Knalla två varv runt huset. Det börjar ändå kännas som att jag börjar få lite sladdrigare lag och sådär, så jag behöver bryta av det på något sätt. Gott. Då är några av oss på samma nivå. Kolla. Alltså, what are you doing, boy? Kanske. Ja, det får jag, Slender. Det får jag faktiskt. Believe it or not. Skjuta. Jävla lag, please! Hur vinner vi inte det här? Bråttom alltså. Vann vi nu igen nu? Svårt att säga. Kommer jag upp härifrån igen så blir jag glad. Vackert. Just
vers. Sen han spelar han och sjunger lite katten vers. Jag har en låda på magen. Där kan ni lägga bidragen. Fucking rappa den här då. Så, tack så mycket. Fuck. Hur mycket HP på den här idioten? Kan du fucking hjälpa till då? Bizarrt! Ja, det blir kaffe hur som helst, fucking jävla fan, vilka jävla snubbar. Varför skjuter du inte snubben där borta? Bra där. Det var viktiga grejer. Bra. Så ja. Jag har 3400 damage just nu. Oj, jag skjuter ju för fucking HE. Kolla, korvfingrar. Varför har jag HE i den här? Shit. Vadå. Hur kan jag göra den här? Så. Ner här. I know. Med lite flyt så är det en ganska, en så kallad trevlig match som är på gång här. Ja, det där var lite risky, men jag tänkte att de är så dåliga. Kanske jag gör lite med såna där svängar. Fuck it down. Dagen fall durch ihre Panzerung. Nice. Kritischer Treffer. Feuerlaub ist erteilt. Wir haben sie. Yeah. 4000 damage. 4000 damage med en liten girlfriend. Perfekt innan kaffebreket. Oh my god, ja, det vart en ace det. Nice, för fan vad skönt att få en sån här när man ska precis gå och göra lite kaffe. För att allting går så dåligt. Ja. 14. Ja, jag ska lira efter kaffet. Jag tänkte bara, jag tar en 15 minuter typ. Absolut kan vi göra det. Det här var alltså 14 000 V8 det här gamet. V8 tabellerna bara. De bryter samman och ger en lite allt mer. Gott. Ja, vi ska kolla det här då. Efficiency, 4000 efficiency och 14079 V8. 4056 egen damage med 1447 exp. 981 assist bara. Men 26 skott skjutna, 25 träffar, 21 pen.
fucking weirdness. 104 000 credits också. Yes, yes. It's a good one. Ja, det blev lite stuff skjutna. Anyway. Jag är tillbaka om en kvart, 20 minuter max. Jag skriver en liten 15 minuter break. Cirkus. Kaffe. Mer games sen. Sådär. Kan dra på någon counter sån här som visar hur länge jag varit borta också. Just in case. Syns den här start. Och så behöver jag typ snaz. Chrono up. Där. Simplice away time 00:18:19. Ja, och så counter den upp. Vad bra. All right.